Så, jag tänker att jag kommer starta ett litet nytt koncept på min kanal som heter veckans linje, eller veckans rutt kan vi säga. Och veckans rutt den här veckan är Söderhall till Vallentuna. Men något jag verkligen kan rekommendera är att hoppa på 665 till Kårsta istället. Tjena, tjena. Tack. Det första är att man får åka med en sån här fin och väldigt varm VDL-buss som körs i Norrort. Och den här busslinjen åker från Vallentuna till Kårsta. Man kan antingen hoppa på i Brottby trafikplats eller Söderhall. Då rekommenderar jag att ta buss 676. Den här bussen går varannan timme. Så om man missar den behöver man vänta i 2 timmar. Men det går, den är väldigt bra tajmad med 676 här i Söderhall. Och den är även otroligt bra tajmad med Roslagsbanan i Kårsta. Jag har börjat tycka om busslinjerna väldigt mycket här i Vallentuna. Speciellt borta vid Ekskogen kan man åka med 661 och 666. 667 finns också som jag ska åka med i framtiden. Det är skitroliga busslinjer att åka med. Här kan man också ta buss 639 och hoppa på här vid Söderhalls trafikplats norra. Slipper man gå den här biten. Och nu ska vi åka ungefär 10-15 minuter till Kårsta. Så nu är vi på väg till Kårsta vägskäl. Vi åker med 639 till Rimbo Halstavik en bit. Sen åker vi in till Kårsta. Och man ska åka på en länsväg ungefär 5-6 minuter. Sen kommer vi till Kårsta torg och Kårsta skola. Och sen till station. Så, nu åker vi av mot Kårsta. Här passerar vi Kårsta vägskäl. På 665 till Kårsta station. De här bussarna skulle jag främst rekommendera om man vill åka med dem. Så skulle jag antingen åka 665, 666 eller 664. De körs av företaget Transfer, som ni kan se på här. Och det är lokalbussar som inte kör så lång sträck. Nu är vi snart framme i Kårsta och ska byta till Roslagsbanan ner till Vallentuna. Det finns två vägar som leder bort till hus som är 6 km bort. Nu är nästa Barkadal, sen fram till Kårsta. 3 minuter och vårt tåg går om 6 minuter. Nu är vi vid Automat i Kårsta torg här. Nu är vi framme vid Kårsta station. Vi borde se tågstationen. Här står tåget. Innerst inne hoppades jag att det skulle vara ett X15P. Men ja, X10 funkar också. Sådär. Då har vi kommit fram till Kårsta. Och då vänder bussen tillbaka till Vallentuna. Sen går man bara över hit. Förbi stationshuset här som är väldigt bra bevarat. Och så hittar man Roslagsbanan som ska gå om 3 minuter. Då har vi hoppat på. Så kommer vi åka förbi Ekskogen, Frösunda, Lindholmen och Molby tillväg till Vallentuna. Okej, nu lämnar vi Kårsta och är på väg Lindholmen och sen ner till Vallentuna. Får vi även se Frösunda station som har renoverat på sistone. Vi kan gå ut och ta en titt. Ska vi se. Så här ser det ut i Frösunda nu. Ändå en uppgradering. Förut var det bara en singelplattform som gick över där. Och huset var även gult. Nu är det rött och de har en dubbel plattform. Nu
nu glömde jag filma för att jag behövde springa till buss för att fira. Men det här var veckans rutt. Från Söderhall eller Rottby med 665 till Kårsta. Och sen ungefär 3-4 minuters byte ner till Vallentuna, Ekskogen, Frösunda, Vannon station på linje 27. Hoppas att ni tyckte om det här konceptet. Jag är tillbaka nästa vecka med nästa rutt som jag tycker är spännande och rolig att åka. Så ses vi då. Thank you.